allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. I den nya här, hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat empties, kalenderöppningar, unboxings, hauls, pysselvideos, sångvideos, recensioner, kollektionsvideos, smaktestvideos med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal så skulle jag bli jätteglad. Och det här är en månadens empties för augusti. Och jag har... nu ska vi se här. Den här videon kan bli lång så ni kan ta fram snacks och någonting att dricka om ni vill. Alltså så tre påsar här med saker som jag har använt upp. Jag kan börja med den här lilla då. Jag kom på att det måste... Men i alla fall. Jag har använt upp bomullsrundeller. Det här är liksom organiska, eller vad man ska kalla det. Lite bättre sort helt, om man ska säga, för miljön skulle jag tro. Det använder jag till min hudvårdsrutin varje dag, morgon och kväll. Sen har jag ätit upp skinka. Det här har jag använt till varma mackor då. Då använder jag oftast brukar jag köpa då skinka, skivor, ostskivor och paprika eller tomater som jag har då i mina mackor. Jag har så här speciellt mackjärn då som jag använder. För mig går det bra med antingen kokskinka eller rödskinka. Det spelar egentligen ingen roll faktiskt, tycker jag. Vilket som det funkar. Så att det är ganska mycket i det här och det räcker lagom till att kunna äta varma mackor i alla fall 2 eller 3 dagar. Någonting sånt där. Beroende på hur många varma mackor man äter per gång då. Och sen har jag ätit popcorn. Jag brukar köpa popcorn som man gör i mikrovågsugnen. Och jag brukar köpa med smörsmak. Och det är 3 stycken popcornspåsar då i varje sån här kartong. Popcorn är ett av mina favoritsnacks. Sen har jag ätit... mögelost, det brukar jag äta till pasta främst, men det händer att jag äter det på pizza också ibland, men mest på pasta. Tycker jag väldigt gott. Sen har jag köpt, eller ätit upp på, varma gud, nu kommer jag av mig totalt här nu bara för att jag är trött. Salta kringlor är billiga på Flying Tiger då, och det köper jag ibland. Jag tycker om sån snacks som är salt eller lite smått sött kanske. Så. Sen har jag använt upp en fluorskölj från märket Flux. Det är det här märket jag använder och den som är Junior då, med hallonsmak. Då. Det är den jag föredrar. Jag är väldigt känslig för sinnesintryck. Så därför jag köper alltid den här då. Det är den som funkar bäst för mig helt enkelt. Jag har ätit Ahlgrens bilar, saltbakis. Det är en av mina favoriter när det gäller Ahlgrens bilar. Jag äter mest den här och original då. De köper jag oftast på normal då. Det är där de är billigast. Sen har jag ätit Mentos, mintsmak. Mentos är också en av mina favoritgodissorter. Och sen har jag ätit då... Det är chips saltade som jag köper oftast på Fantager för där är de lite billigare. Det var den lilla påsen. Sen har jag ätit broccoli. Det här är en annan sort faktiskt än vad jag brukar köpa. Jag brukar köpa ICA Basic men det här är bara från det andra ICA-märket som ICA har. Bara för att det var på extra pris. Så därför köpte jag. Den här sorten har jag köpt då 2 gånger. Mer mögelost. Dessa mögelosten är märket Castello. Den här blue. Enligt mig i alla fall. Det är den sorten jag föredrar. Det finns väldigt många olika sorters märken för mögelost. Blå mögelost. Men det är den märket jag föredrar. Med mer fluorskölj. Sen har jag ätit chicken nuggets och då brukar jag också köpa guldfågens sort för att jag tycker bäst om den. Det finns andra sorter men det är också den som en av de billigare i alla fall tror jag. Så jag måste bry mig väldigt mycket om vad det kostar och så här, eftersom min
ekonomi är inte den högsta om man säger så. Men det är också bra kvalitet på deras kyckling. De har lite olika sorters kyckling då. Några som är friterade, typ som ja, massa olika former som de har tillagat. Och pommes frites brukar jag äta när jag äter chicken nuggets eller om jag äter köttbit, då äter jag pommes frites till. Äter jag fisk, då äter jag oftast kottetase. Så ja, det är lite så. Där. Mer pommes frites. Mer chips. Jag bygger upp en del sånt där. Skivenost, det har jag till nudlarna som jag äter till lunch. Men det kan jag också ha även till annan pasta också förstås. Men det kan jag ha. Det här är de andra sortens Angerby jag tycker om att äta. Original. Saltlakris. Jag gillar väldigt mycket sånt som är salt. Den andra mentosorten jag brukar köpa, fruktsmak. Sen behöver jag ta såna här C-vitaminsprutstabletter då för att få i mig lite extra C-vitamin. Och det köper jag på ICA för det är det billigaste där. Det är ganska dyrt att köpa på apoteket och därför köper jag sånt på apoteket. Mer mögelost. Det var den påsen. Och sen ska vi se. Koffeintabletter då. Det här är det bästa sättet i alla fall för min del att få i mig koffein. För jag gillar inte kaffe. Och sen så jag kan tala på sig att dricka läsk liksom, och cola varenda dag. Så då, det här är det bästa sättet för mig att få i mig en liten extra energikick helt enkelt. Så att jag kommer igång. Så det köper jag då på apoteket. Alla apotek har ju någon form av något som ser lite olika ut förstås. Beroende på vilka apotek man går till. Mera chicken nuggets har jag ätit. Chicken nuggets är nästan... Det godaste sättet för mig är i alla fall att äta kyckling på. Det är mest det sätt jag äter kyckling på nu för tiden. Men det händer att jag äter det i filéform också någon gång också. Men det är så dyrt. Så därför jag det. Här är den andra potatischips-sorten som jag köper på Fine Tango. Det är med ost och vitlökssmak. Den är också god. Med chicken nuggets. Oj, nej. Här är snabbmakaroner. Det köper jag också ganska ofta, för det är billigt. Och Ica Basic är ju då det bästa märket att köpa det då, att skicka då. Mer riven ost som jag har till nudlarna, oftast. Jag äter mer mentos. Det kommer dyka upp en hel del sånt i mina hemtis. Till mentos av samma smak, fruktsmak. Broccoli äter jag rätt ofta för det innehåller järn och sen det mättar väldigt bra också. Så därför köper jag mest det nu när jag ska ha till maten. Främst oftast till middag då. Sen har jag tagit slut på en micellärvatten. Det är märket Creighton, det är ett brittiskt märke. Och det, doften är Pink Grapefruit. Den här är billig, den köper jag på normal. Nu har jag bland annat i min hudvårdsrutin förstås då. Och den här är Garnier då rengöringsmjölk som jag använder i min hudvårdsrutin också förstås då. Så det är den ansiktsrengöringen jag använder i min hudvårdsrutin. Där Garnier är ett ganska bra märke för hudvård. Vi har mer riven ost. Det kommer också dyka upp en del inhämtis. Och den här påsen ser annorlunda ut bara för det var fotbolls-EM när jag köpte den här tidigare under sommaren. Så det därför ser den här ändå lite annorlunda ut än de andra. Icas andra egna märken. Nu har vi använt våtservetter. Jag slut på en handtvål. Det går åt väldigt mycket sånt. Så ni ser mycket sånt här också. Med en piss. Med riven ost. Och här har vi mer broccoli. Det dyker också upp en skottan diss. Här har vi tagit ut på mer såna här bomullsrundeller då.
Här har vi ett mer blåmögelost då. Nya potatischips, lilla ost och vitlökssoppen. Här har jag ätit en klubba, så det har varit sånt här surt godispulver inuti, så doppar man från klubban i det. Därför det var sådär, jag fick inte om sånt som är surt, så det var sådär. Mer blåmögelost. Så nu har vi slut på en nattkräm från märket Neutral. Det här är ett väldigt bra märke för er som är känsliga för starka dofter. Jag råkar vara en sån person. Så att, jag vill helst inte ha så mycket parfym i mina ansiktsvårds... alltså hudvård för ansiktet. Då vill jag helst att det ska vara oparfumerat. Och det här är det. Så det är väldigt bra. Och det märket finns att köpa... Normal. Mer koffeintabletter har jag ätit då. Och mer C-vitamins brustabletter. De skärpande. Ja. Nudlar. Oj, nu kommer det. Jag kanske fortfarande är lite sånt i det. Mer broccoli. Och mer potatischips. Alltså, när det gäller chips så tycker jag egentligen bäst om linschips och potatischips typ. Ja. Mer handtvål. Just den här sorten, när det står här med kursiv på, det har jag köpt på ICA väldigt billigt. Eller billigare än på normal faktiskt. Jag har använt upp munskydd. Det är viktigt att ni använder det när ni går ut. Nu har jag använt upp en tandkräm. Jag använder märket Sensodyne. För det är för bland annat för de som lider av ilningar. Och jag får ilningar ibland. Så då, för att jag har känsliga tänder. Så, att, så det här märket har jag använt länge. Det är ett bra tandkrämsmärke. Sen har jag använt upp en solkräm Nivea. Det är ett bra märke för hudvård rent allmänt. Pålitligt märke. Och det här köpte jag hyfsat billigt på Normal. Normal har väldigt bra hudvårdsprodukter för bra pris, bra priser. Mer riven ost har jag ätit då. Mer Mentos. Och använt pappersnäsdukar. Använder jag ganska mycket. Mer nudlar då, för det äter ju som sagt till lunch. Och jag har inte bytt ut lunchmaten på tolk. Vi får se när jag gör det kanske. När jag tröttnar på det där med nudlar. Sen har jag använt upp en handkräm från Flying Tiger. Som jag köpte billigt för ett tag sedan. Och den är oparfumerad, vilket är bra för en känslig person som jag. Jag måste antingen ha oparfumerat eller ha väldigt mild doftande saker. Om det ska fungera. För min hud. Oj, mer godis. Mer blåmögelost. Och den sista som jag använt upp är Agens bilar saltlagris. Så, hoppas att du tyckte det var en intressant video. Som sagt, jag försöker att rekommendera lite saker i såna här MC-videos. Och varna om jag tycker att någonting inte är särskilt bra och sådär, så säger jag förstås det. Jag är alltid ärlig i mina åsikter. Alltid mina egna åsikter. Men i alla fall, jag hoppas att jag tyckte om den här videon. Om ni gjorde det så tryck tummen upp. Kommentera något snällt här nedanför. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och tryck på ringklockan här nedanför så får ni en notifikation varje gång när jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Och ni kan följa mig på Instagram och TikTok också. Och det här var då den andra videon då som sagt för idag. Bär gärna munskydd. Håll avstånd. Sätt henne noga och ofta. Eller ta handsprit om ni inte har möjlighet att sätta henne. Det är viktigt att ni... gör de här sakerna.
Drick vatten, det är viktigt att dricka vatten några liter per dag så man inte blir uttorkad. Smörj in med solkräm året om varje dag, det är också väldigt viktigt. Så syns vi då på torsdag igen helt enkelt, som vanligt. Så ha det bra, jag älskar er allihopa jättemycket. Sköt om er, var rädda om er. Hej då!